I den här uppgiften så ska jag bestämma den här funktionens största och minsta värde i två stycken olika intervall. Och i A-uppgiften så är intervallet 0, x till 2. Och i B som jag skriver här då så är intervallet från minus 1 till 0. Och då är det så här att det största värdet eller det minsta värdet kan antingen finnas i någon av ändpunkterna eller i den här eventuella maximipunkten eller minimipunkten som finns inne i det här intervallet. Så jag kan ju se vilken av ändpunkterna som är störst och vilken av ändpunkterna som är minst. Men jag måste även kontrollera eventuella maximi- eller minimipunkter inne i intervallet för att se vilken av de här är minst. Så det första jag måste göra det är att plocka fram derivatan till den här funktionen. Och sen sätta derivatan lika med 0. Lösa det för att få fram de x-värden som ger maximipunkter och minimipunkter. Så jag gör det. Jag tar fram derivatan, f'x först. 3x, det blir, eller x upphöjt till 3, det blir 3x upphöjt till 2. Minus 2 stycken x, minus 1. Derivatan på en konstant term är ju 0. Och så sätter jag derivatan lika med 0. Det gör att jag får 3x i kvadrat, minus 2x, minus 1 är lika med 0. Och så sen löser jag det här med PQ-formen. Jag börjar med att dividera med 3 så får jag x i kvadrat minus 2 tredjedelars x minus 1 tredjedel är lika med 0. PQ-formen x är lika med halva den med ombytt tecken. Det blir 1 tredjedel plus minus. Roten ur 1 tredjedel i kvadrat det är 1 niondel. Sedan har jag plus en tredjedel. Så jag får att x är lika med en tredjedel plus minus. En niondel plus en tredjedel. Det är detsamma som en niondel plus tre stycken niondelar. Sedan så får jag x är lika med en tredjedel plus minus fyra stycken niondelar. Så x är lika med en tredjedel plus minus. Roten ur 4, det är 2. Och roten ur 9, det är 3. Så x kan vara antingen en tredjedel plus två tredjedelar som är 1. Eller x kan vara en tredjedel minus två tredjedelar som är minus en tredjedel. Så här har jag en minimi eller maximipunkt och där har jag den andra. Så för att se vilket som är det största värdet så måste jag först räkna ut funktionens värde när x är 0. Så då får jag 0 i kvadrat här minus 0. 0 upphöjt till 3 minus 0 upphöjt till 2 minus 0 plus 2. Och det här är lika med 2. Sedan tittar jag på f av 2. Så får jag 2 upphöjt till 3 minus 2 upphöjt till 2 minus 2 plus 2. 2 upphöjt till 3 det är 8. 2 upphöjt till 2 är 4. Minus 2 plus 2. Så det här är 4. Och så sen så måste jag kolla eventuella extrempunkter då som finns i intervallet. Och det är ju ettan. Så tittar jag på värdet när x är lika med 1. Så får jag 1 upphöjt till 3 minus 1 upphöjt till 2 minus 1 plus 2. Och det här är då 1 minus 1 minus 1 plus 2. 1 minus 1 är 0, minus 1 plus 2 det är 1. Så största värdet, svar. Största värdet är 4 när x är lika med 2. Det är det största värdet av de här tre som jag har räknat fram. Och det minsta värdet då i B. Ja, jag kan ha det minsta värdet när
x är lika med minus 1. Alltså i den ena extrempunkten. Så får jag alltså då minus 1 upphöjt till 3. Minus minus 1 upphöjt till 2. Minus minus 1 plus 2. Minus 1 upphöjt till 3. Det är minus 1. Minus. Minus 1 upphöjt till 2. Det är 1. Så det blir minus 1 här. Sedan minus minus. Det blir plus 1 plus 2. Så vad får jag här då? Så här får jag minus 1, minus 1, plus 1, det blir minus 1, plus 2, det är lika med 1. Sedan tittar jag på den andra ändpunkten, alltså nollan. Och den har jag redan räknat ut. Den är lika med 2. Och så sen räknar jag ut den här extrempunkten, vad den nu kan vara, en tredjedel. Så då får jag parentes minus en tredjedel i upphöjt till 3 minus en tredjedel minus upphöjt till 2 minus minus en tredjedel plus 2. Så har jag då minus en tredjedel upphöjt till 3. Det är detsamma som minus en 1/27. Sedan har jag minus en tredjedel i kvadrat, det är en niondel, så det blir minus en niondel. Minus minus, det blir plus en tredjedel, plus 2, sådär. Så knappar jag det här på min miniräknare, så blir det här 59/27. Så då tittar jag vilket värde är minst, och det är ju det här värdet, så svar. Det minsta värdet är 1 och det är när x är lika med minus 1.